gjort alltihop själv. Mycket. Mycket tjusigt gjort. Ser du där i hörnet? Ja, ja. Mycket tjusigt. Ja, då ska väl jag tacka för mig då. Det är lite besvärligt den här trappen, men ja, det räcker här så. För du ser, det går bra. För jag har en sak. Det här måste du bara se. Karaoke system. Vill du prova? Nej. Men den var väldigt fin. Jag köpte den i hösten så det var riktigt roligt. Ja, det var egentligen för barnbarnen. De har ju flyttat så långt bort. Men man får vara sin egen stjärna. Har du barnbarn? Nej. Nej, nej. Inga barnbarn. Jaså? Ja, du vet, det är ju överreklamerat det där med barnbarn. Visst, det är skojigt med det där sällskapet. Och, ja, rör om lite. Alltså där, men du vet, ja. Grannen här, han hade massor med barn och barnbarn, men han var ju ensam i alla fall. Utom när han dog, då var kyrkan full. Vad roligt för han. Ja, jo. Nej, vad säger du? Vill du höra en låt? Ja, ja.